Tal i blockform. Det här är 2 veckors, så det är bara repetition, så jag går lite fortare än vanligt. Men jag ska ändå börja från grunden. Till exempel, vi skriver ett tal i blockform nu då. Till exempel 3/5. Det viktiga som ni måste veta är 3 är reteljaren och 5 är den nämnaren. Och det mellan dem, det strecket där den heter blockstreck. Viktiga begrepp som ni måste kunna är förlänga och förkorta eller enklaste form. Till exempel 4/7. För att förlänga den, det hela tiden multiplicera med ett tal, alltså samma tal. Täljaren och nämnaren måste multiplicera med samma tal för att förlänga den. Det skulle inte ändra. Okej, så om jag säger 4/7, multiplicerar jag med 2, multiplicerar med 2. Det måste vara lika hela tiden för att förlänga. Vi lärare vill vi att ni ska skriva era svar, slutliga svar, i enklaste form. Och ni kan göra det genom att förkorta. Och förkorta handlar hela tiden om division. Så till exempel om jag har 10/15 då, till exempel. Man måste kunna tänka att 10 går i femman och 15 går i femmans gångertabell, till exempel. Så kan man använda den genom att dividera båda igen, täljaren och nämnaren, med samma tal. Den här gången är det 5. Så har vi 2/3. Om man kan inte förkorta något mer, då heter den enklaste form. Ska vi gå vidare? Blandad form. Innan jag går igenom det, så går jag igenom ett grundligt begrepp i tal i blockform. Till exempel, när täljaren, jag använder det första. Jag har 3/5. När täljaren är mindre än nämnaren, svaret är hela tiden mindre än 1. Mindre än 1. Den här gången, om ni räknar den, 3/5 är 0,6. Alla kommer att räkna så direkt, 0,6. Det är mindre än 1. Men däremot, när täljaren och nämnaren är lika, det är hela tiden en hel. Och sedan, vi har också när täljaren är större än nämnaren, då får man större än 1 eller mer än 1. Och när täljaren är större än nämnaren, så kan man omvandla den till den så kallade blandad form som jag tänker att gå igenom nu. Hur gör man det? Många använder bara en vanlig division. Så hur många tvåor får plats i 7? Det finns 3 stycken. Alltså 3 gånger 2 är 6. Och sen resten blir det täljaren. Och sen flyttar man bara den nämnaren som ni har, alltså 2. Så 7 halvor är 3 och 3,5, om man säger så. Det är många som ritar, till exempel. Så. En halv där, en halv där, en halv där, en halv där, en halv där. Nej, det var en för mycket. För många, menar jag. Okej. Så har ni 2 halvor, en hel, 2 halvor, en hel, 2 halvor. Det är 6 stycken halvor. Det är 3 hela. Där är det. Och sen resten är en halv. Alltså den här är hela, 3 hela. Ska vi gå vidare? Innan dess, så blandad form använder man bara när täljaren är större än nämnaren. Okej, addition och subtraktion av blocktal. Så länge de har samma nämnaren, så det är inte så svårt. Vad ni måste göra är att bara addera täljarna. Alltså 3 eller 1 plus 3 är 4.
Och sen bara kopiera dem. De går dit. Alltså, de är samma. Ni ska inte addera dem. Bara skriva av. Helt enkelt. Och sen, som sagt, ni måste förkorta om det går att förkorta. Alltså, 4 går i 2 gånger tabeller. Det är samma med 6. Så kan jag börja förkorta med 2. Kom ihåg att det måste vara samma tal. Så vi har 2 tredjedelar där. Okej. Problemet när de inte är lika. Ni måste göra någonting åt det. Vad ni måste göra? Ni måste se till att de blir lika. Så till exempel 5 går i 10 också. Genom att multiplicera med. Ja, du har tänkt rätt. 2. Så. 10 behöver vi inte multiplicera med någonting. De blir lika sen. Här är 10 minus och sen är 10 där. Så har vi 8 där. Så 3 där. Sen har vi 5 tiondelar. Och som sagt kan man förkorta den med 5. Så. En halv blir det slutliga. Eller enklaste form. Det är lite knepigt därför jag har nyss gått igenom att ni får inte addera eller subtrahera nämnarna. Men i multiplikation och division, det får ni faktiskt multiplicera dem. Okej? Okay? Ja, som sagt. Till exempel här nu då. Ni i multiplikation multiplicerar täljarna för sig och nämnarna för sig. Så täljarna, 3 multiplicerar med 2 är 6. 5 multiplicerar med 9 är 45. Förkortar man det med 3. Det är bara 3 som går, inte 6. Det går inte med 6. Tyvärr. Det är bara med 3. Så har man, jag skriver här. Har man 2 femtondelar. Så. Många använder den här faktorform. Alltså 9 kan man faktorisera med 3 gånger 3. Och då kan man ta bort redan 3 där uppe och 3 där nere. Så ser du att det finns bara 2 som är kvar. Alltså 2. Och sen 5 gånger 3 är det 15. Så ser ni att det är exakt lika som ni fick. Men man behöver inte förkorta. Lär ni detta? Den här sista som jag har gjort. Det är jättebra idé. Den här nästa nu då. Exempel. Det finns osynlig ettan där. För de som kan vill se den. Ni får skriva det. Men det behöver ni inte. Så gör ni exakt samma. Alltså 6. Åttondelar. Förkorta den med 2. 2. Så har vi 3 fjärdedelar. Som sagt. Den 8 där kan man skriva med 4 gånger 2. Så kan man kryssa de 2 där då. Så har du bara 3 fjärdedelar som vi har sagt. Det är bara 3 fjärdedelar. Jag måste berätta den sista också så att några vill lära sig. Division då, sista som vi ska gå igenom. Division. I division av bråk, vi kommer inte använda division som vi brukar göra. Vi kommer använda multiplikation. Men det måste ni göra är att ni måste göra invers på den. Vad betyder det? Ni måste flippa dem. Byta plats. Femman blir täljaren. Trean blir nämnaren. Men ni får bara göra på den längs höger, inte den vänster. Så ser det ut så här. 2 sjundedelar. Och sen multiplicerar plötsligt. Det finns ingen division mer. Flippa den så 5 blir täljaren. Och 3 blir nämnaren. Så blir det 10 tjugondelar. 21 delar kanske heter det. Jag vet inte. Är det samma sak här? Den här som ni ska flippa. Så har vi 4 niondelar multiplicerar med 3.
ensamnämnaren då. Vi har 12 niondelar, förkorta den. Eller vad säger man? Ja, förkorta den med 3. Så har vi 4 tredjedelar. Och sen blir det i blandad form då, 1 1/3. Vill man göra som jag brukar säga, göra, så 3 gånger 3 där, sen tar man bort den, så har ni 4 tredjedelar och sen förkortar man. Så länge de har inte sagt att ni måste använda blandad form, ni behöver inte, det räcker att skriva där. Men man behöver inte berätta till er att ni måste ha, vad heter det nu då, enklaste form. Det behöver man inte. Det är ett måste i bråktal. Ni måste svara, slutliga svar, svar i enklaste form. Det var det. Lycka till!